Välkomna till otroligt fina Residential Oceanic i Ciudad Quesada. Idag ska jag visa er det här otroligt fina, moderna huset med fantastiskt fin utsikt. Bostaden ligger i en stängd förening och vi har möjlighet att köra in och parkera här på första plan med även anslutning till det privata garaget i källarvåningen. Från trädgården på framsidan så kommer vi in här i hallen som i sin tur leder oss vidare in i kök, matplats och vardagsrum. Och härifrån så tar vi oss ut på den fantastiska terrassen och till den privata poolen. Och vidare härifrån terrassen så tar vi oss upp på den privata takterrassen. Och här på övre plan så har vi också två stycken sovrum med tillhörande ensuite badrum och vi har en gästtoalett. En trappa ner så har vi en tvättstuga. Vi har två stycken sovrum och ett badrum. Och här har vi utgången till det privata garaget. Och till sist så har vi det här fantastiska sällskapsutrymmet med jacuzzi, med bastu och resten används idag som gym. Och här har vi också ett förråd och vi har utgång till en fantastiskt fin ljusgård. Vill du veta mer om den här fantastiskt fina villan så kan du kontakta mig på Skandiamäklarna. Välkommen hem!